Så, Dennis Velic, hur känns det? Fantastiskt skönt. Enorm lättnad. Det här har vi jobbat stenhårt för. Så fantastiskt skönt. Det är gamla klubben, Syrianska. Stämmer. Många känslor? Ja, det är det naturligtvis. Inte när du är ute på plan, då lägger du det åt sidan, utan det, då vill jag göra sitt bästa. Liksom. Öster är min moderklubb och det är det här jag har mitt hjärta. Liksom. Och det, då sliter vi sitta som ett djur för Öster, men det är klart runt omkring här så har jag träffat mycket folk som jag känner igen och många gamla vänner och även vänner nu umgås med idag när jag hinner. Så det är klart det är lite dubbelt i den växeln utanför, men på plan så är det 100% Öster som gäller. Du har varit rätt mycket stolpe ut i säsongen, och det, men nu känns det ändå som att ni liksom börjar få utdelning för de här stolparna ut de senaste matcherna. Är det någon ny känsla eller är det bara att ni visar hur bra ni är? Det här stolpe ut, det är ju någonting man förtjänar. Liksom, vinner man inte på 14 gånger så är man inte förtjänt att stolpa in. Utan det är en kvalitetsfråga. Men nu har vi hittat en harmonisk känsla i laget och fått med oss resultat. Och, som du nämnde nu, tycker jag vi visar... Det visar tydligt hur bra vi är, hur bra vi kan bli. Hur mår du själv? Du gick ut. Jag mår okej. Jag har haft ont i en vad här sedan häckenmatchen egentligen. Krampade till efter halvtid rejält, så det är nästan omöjligt att springa på det. Så det var lika bra byta och Johan gick in och gjorde ett fantastiskt bra jobb och stängde matchen. Så det, men vaden är okej. Då ser vi inte det mot Västerås. Det... hoppas att vi gör. Jag spelar jättegärna alla matcher och säger läkarna att det är okej så spelar jag. Då hoppas vi det. Absolut. Ja, tack så mycket. Tack.